Vill du också komma igång med Airfryer? Här är en guide till grunderna. Producent Andreas har ju tjatat mig om att göra en video med grunderna till Airfryer, och ingen kan ju undgått att jag faktiskt gillar Airfryer rätt mycket om man tittar på mina videor. Och jag själv, jag får ju frågor hela tiden om det. Här är en video om det. Vad säger du till folk som säger så här: vi äter inte så mycket pommes, så det är Airfryer inget för oss? Alltså, Airfryer är verkligen inte bara till pommes. Det går att göra det mesta i en Airfryer. Jag tror att historien bakom varför man tänker sig att så här, pommes, fritös, det är för att själva konceptet med Airfryer kom till i Holland, om jag inte minns helt fel. Och det där liksom världshuvudstaden för att vad man äter mycket pommes kommer ifrån. Och att man ville få till att, jag för mig att det var Philips då som var först med det, och att man ville få till en maskin som då kunde göra pommes istället för att fritera dem. Och det jag vill säga till folk är att det är inte bara till att göra pommes, utan du kan göra det mesta i en airfryer. Allt som du kan göra i en ugn kan du också göra i en airfryer, och lite till. Micke, är airfryer en fritös? Nej, airfryer är inte en fritös. Det är en väldigt, väldigt effektiv liten varmluftsugn. Jag tror att mycket av begreppet om fritös är för att man tänker på fry som i deep fry. Men översätter man ordet deep fry så är det ju deep fat fry. Men fry betyder egentligen bara tillaga med värme. Tar du till exempel att du steker någonting på engelska, så då kör du pan fry. Och i det här fallet är det air fry, alltså du tillagar med varm luft. Så egentligen, det har ingenting med fritering att göra överhuvudtaget. Hur funkar en airfryer egentligen? Precis som i en vanlig varmluftsugn så finns det ett grillelement uppe i taket. Och bakom det grillelementet så finns det också en fläkt. Precis som i en vanlig varmluftsugn. Skillnaden är att effekten på, ska säga, luftströmmen runt maten blir mycket effektivare i en airfryer. För luften har mer liksom möjlighet att snurra runt maten än den har i en ugn som har en mycket större volym. Så att rotationen går långsammare i en ugn och snabbare i en airfryer. Och det gör ju att resultatet, man kan uppleva resultatet som man får en mer krispig yta och ett saftigare innanmäte. Medan i en ugn så tar det längre tid att komma upp i den här krispigheten på ytan. Medan då risken är att innanmätet i det man tillagar blir torrare. Därav brukar man kunna säga att en airfryer friterar maten, eller att man får en känsla av friterat just att man får den här krispiga ytan och det här saftiga innanmätet som blir svårt, oftast svårt, att uppnå i en ugn. Hur rengör jag airfryern? Det lättaste sättet jag kommer fram till hur man gör rent sin airfryer, det är faktiskt en helt vanlig diskmaskin. Vissa modeller och vissa märken, där står det faktiskt uttryckligen i bruksanvisningen att de tål maskindisk. Men grejen är att de flesta airfryersarna, eller korgarna, har någon form av teflonbeläggning på sig. Och vad som händer i en diskmaskin är oftast att slipmedlet från diskmedlet sliter på teflonet över tid och gör att det sliter ner det, så att det blir sämre någon stickförmåga i dem. Så vad jag kommer fram till, det är att köra korgarna och liksom den utrustningen, höll på att säga, i diskmaskinen på 70 grader utan maskindiskmedel, och det funkar riktigt bra. Och det här är ett bra knep för om man vill diska andra saker som inte tål maskindisk. Oftast är det för att man inte kan köra diskmedel med det, för att det sliter på till exempel olika plaster. Om man har en mixerkanna till exempel, så blir det väldigt repig om du diskar den med maskindiskmedel.
Ett annat sätt att göra rent sin airfryer på, det är faktiskt att fylla den med vatten och köra ner några droppar med diskmedel i den. Och sen kör man den på full fräs i ett par minuter, säg 10 minuter eller liknande, för att liksom koka upp vattnet i den. Och då kommer mycket av skiten att släppa. Och då är det bara att diska ur den manuellt då, om man säger så, med en vanlig diskborste. Annars är det grovjobbet, höll jag på att säga. Då är det svamp och ho som gäller. Men primärt så kör jag diskmaskin utan maskindiskmedel. Okej. Okay. Vad är det första jag borde laga till i airfryern? Det tråkiga svaret här kanske då blir att du ska faktiskt göra riktigt god potatis. Och jag menar, nu ska vi inte jämföra det här med fritering som vi har diskuterat förut, för det är ingen fritös. Men bara jämförelsen med hur potatis blir i ugn kontra hur det blir i en airfryer. Där får man verkligen se hur en airfryer jobbar. Och har du en tillräckligt stor airfryer, då är det bland det första jag skulle testa. Det är en hel kyckling. Liksom. Kyckling som i butik. Du vet, den här härliga som grillade kycklingen man köper hem för man är lat. Men det blir så fantastiskt bra i en airfryer. Du får kycklingbröst som är saftiga men fortfarande riktigt bra tillagade kycklinglår. Och jag har ju naturligtvis det här på min kanal, så att det är bara in och kolla på den videon. Måste man ha särskilda former till airfryern? Jag brukar säga så här. Allting som fungerar i en ugn fungerar också i en airfryer, så länge den får plats såklart. Många tycker om att använda till exempel de här lunchlådorna i glas som finns på IKEA. Men det går ju lika bra med aluminiumform eller vad som helst som är eldfast, så länge den får plats. Men grejen med form är ju att luften inte riktigt går runt maten på samma sätt som om den ligger fritt i korgen. Där går ju verkligen luften runt och tillagar maten. Men samtidigt, det här är ju nödvändigt om du vill göra någonting som till exempel en lasagne eller en moussaka eller motsvarande. Då måste det ju ligga i en form. Men det går ju fortfarande snabbare än i en ugn i alla fall. Måste jag köpa det dyraste märket? Nej, man behöver absolut inte köpa den dyraste första man gör om man är osäker på om man kan gilla det här tillagningssättet. Men samtidigt, det jag har märkt när jag har testat lite olika varianter är att priset har en viss påverkan eller faktor när det kommer till effektiviteten på maskinen. De billiga jag har provat, inte lika effektiva som de blir dyrare. Så talesättet man får oftast som man betalar för skulle jag vilja säga har viss faktor här. Men vet man inte, köp hellre en lite billigare som funkar för plånboken. Älskar man det, spara ihop till en lite dyrare. Ge bort din billiga till någon som du tror kommer bli en entusiast. Eller sätt den i husvagnen eller ha den på altanen bredvid grillen. Det finns många användningsområden. Eller bara ha två stycken. Jag har själv 3, men jag är ju dum i huvudet. Men grejen är ju också att har du den framme, då kommer du också använda den. För många tänker att den tar väldigt mycket plats. Samma sak där när det kommer till liksom prismässigheten. Om du köper en stor så är det oftast lite dyrare. Men jag förespråkar hellre en lite större än en för liten. För att ofta så inser man när man väl börjar komma igång med airfrying att det här är kul och jag gillar att göra mycket mat i den, och då kommer oftast den här lite mindre att kännas lite för liten helt enkelt, ganska snabbt. Drar en airfryer mindre ström än en vanlig ugn? Jag kanske inte borde ge mig på de här räkneexemplen eller börja rabbla siffror, för det är inte min starka sida. Men om vi tittar på vad en ugn drar ungefär. De ligger på ungefär 3500 watt om det är en modern varmluftsugn. Och en stor airfryer ligger på runt 2000 watt. Så att där, redan där har vi en skillnad på liksom 1500 watt i effekt. Sen ska man inte glömma bort att en ugn, den tar ju en stund att värma upp också. Så den tiden som det tar att värma upp, det drar ugnen rätt mycket effekt. Sen ska man också tänka på att maten som man lagar i en ugn kontra en airfryer. I airfryern går ju maten mycket snabbare att laga. Så jag skulle räkna på att det går liksom, ja, det tar en tredjedel av tiden i en airfryer kontra en ugn. Så att det blir på något sätt
flera parametrar man får tänka på när man pratar om det är billigare att använda en airfryer eller om den drar mindre ström. Så att generaliserar man, ja, en airfryer drar mindre ström än en ugn. Så hörni, jag hoppas ni gillar det här formatet där jag liksom svarar på lite frågor. Och har ni fler frågor så får ni jättegärna ställa dem i kommentarsfältet. Och vill ni att jag ska göra en till sån här uppföljning på airfryer eller på något annat ämne, så hojta till i kommentarerna. Jag kollar över och ser om jag har någonting jag kan svara på. Så får ni ha en så fin vecka och så ses vi nästa vecka, hoppas jag. Ha det bra, tja!